Jag har alltid det att vi tar och finns Maria. Så då vi att satsa framåt så att de visste att de inte skulle göra det. Och det gör det att vi blev för tomma efter. Vi blev via spela på att vi ska få mer mål alltså. Det var inte förlåten. Och vi måste och få vilja att spela för alla i hållet faktiskt. Ska jag. Det har betytt mig. Det går det. Och ja, så gick det nog. Hej, utskiftningen av den att öliga stora avskamp för Løkin. Ja, det är han är en man som helt fantastisk av volten. Kan alltid spelas. Ja, ta avskamp spelas också. Spelar stilen också. Hur skuffar er hit i det? Jag menar så vi till har oss allt varit ett gott campingar. Detta väl ett skandal här som så eller vad? Nej, alltså distur och tärt man så tärt man. Det som mest skuffar till det att som inte räknar det på så rekort på så att först tärt man det ringt nog så själv men för att två man ser ut att säga och plus en skattan det är kanske det som sitter mest efter. Kanske lucka ge en sån förklaring att hur som två upplever i vattnen nattarna utifrån som vi så gör så är det provokation med några spelare och det helt bara av fram att han hade stämt. Hur upplever två stövn i vattnen? Nej, det som är blir ju så med akkurat andan parsten men det som är så inte det att det blir så att han får mål här i en spelare som blir sparkad vi hade och saxa spark och det är normalt det är frispark men det så han så inte det blir uppbart med en större frispark vi hade det som är där resten av det det har sett ut att det var frispark i stövnen ta en så kommer upp på 3-3. Ja, jag hade 3-3 mål. Och man blev frustrerad då och koncentrerade sig mest om det hellre än att hade kraft att spela vidare. Det var några chanser så det. Men i mån var i stövan som utlöst sen det där. Annars var det inte ska hända. Du lägger mest till och för det var eller några för det var som irriterar i kvar eller så. Nej, jag kom så jag för först in och där i andra domen touchen för listan och vänner någon bunchen så hemma. Och mer att händer så händer allt möjligt nu. Men att han har en sån dist, hur är du fysiskt själv trött att nå av steg och först för det upp och så gång det ner och så robba likarna i chatta och alltså det händer det kommer 8 mål det händer så något dist nu. Ja, jag är alltid på färd att man dist det är ju inte det. Ja, men det är faktiskt inte yngstar till lucka vi nökrund där men vi inte det kommer känna gå ett fram över och se det du kommer förstått att ha haft det kunna 8 och det kan vara det kommer upp att vi inte här uppe och för vet inte hur det är då för nu. Vi får kosta röna det jag själv tack.